hörni och hjärtligt välkommen till veckans lördag 9.00 med Härnösand TV. Idag ska ni bland annat få veta mer om det som har hänt i Härnösand den här veckan. Vi ska få höra vintage musik från The Cherry Tops, träffa Olle som vill bygga en campingplats på Hemsön och se både fjärilsläpp och kosläpp. I tisdags den 1 juni lättades restriktionerna som gällt för att hindra smittspridningen av covid-19. Restauranger kunde återhålla öppet till 22.30 och tillställningar och sammankomster inomhus öppnades för en publik på 50 personer och arrangemang utomhus med sittplatser för 500 personer. Många är vi nog som har njutit av årets första middag på uteservering den här veckan i det fina sommarvädret. Ni ska få träffa några senare i programmet. Men först ska ni få ett förslag på vad ni kan hitta på den här helgen. Varför inte ta färjan ut till Norrlands mest befolkade ö utan fastlandsförbindelse? Hemsön. Färjan går tätt, det finns inte någon matbutik där, så ta med matsäck. Och ta även med en karta för att kunna hitta fram. Eller så kan du fråga någon du ser på färjan eller längs vägen om fina stråk att promenera och besöka. Ni kommer att få svar. Behöver du uppfriskande bad kan Kolhusviken vara ett alternativ. Det finns inte någon campingplats på Hemsön idag, men det vill Dennis och Olle Bystedt ändra på. Olle Bystedt tror att en campingplats med säsongsöppen minibutik i Nordanöviken kan gynna företagandet och ge ett positivt lyft för hela Hemsön, bofasta som sommargäster. Far och son Bystedt tänker sig en camping på 2 hektar. Det har nog ansökt om ändring av markanvändning av nuvarande jordbruksmark som en del av den tänkta campingen ligger på. Det är fortfarande en lång väg att gå för att realisera planerna och Olle Bystedt tror att det kommer ta minst 2 år innan det kan öppna. Ja, vi tänkte bygga en camping, sätta upp stugor och göra ställplatser för husvagnar och så fixa till så det är badstrand och ja, det är väl det. Ja, det tänkte vi röja upp så det blir lite mer som, ja, som man ser rakt igenom, så det blir lite som en park nästan där nere. Ja, här uppe kommer det bli plats för husvagnar och en del stugor och servicehus och sådana grejer. Var i processen är ni nu? Hur långt har ni kommit? Ja, vi håller på och söker tillstånd hos kommun och länsstyrelsen. Men detta har ju ganska lång tid. Ja, vi tror att det behövs en camping här ute. Det finns ju ingenstans, som det nu finns det ingenstans att ställa husbilar och... Och det är ganska många som åker ut hit. Och vi har ju fästningen och ja, det är något populärt ställe tror jag. Vad gör folk när det inte är camping på ön? Ja, de vänder väl och åker tillbaka igen. Kanske kan vi campa på Hemsön från sommaren 2023. Fler förslag vad du kan göra i helgen får du på www.harnösand.tv. Här kommer några fler Härnösands nyheter. I torsdags hyllades Härnösands näringsliv i en digital prisceremoni. Totalt delades 7 priser ut. 4 av dem har Härnösandsborna röstat fram och de 3 övriga utsågs av Landsbygdsrådet, medlemsorganisationen Företagarna och Bismaker. Vinnaren av årets Härnösandsföretag blev Engströms Bakery och Deli. De mottog utnämnelsen live på länk i sin nya restaurang på Storgatan. Peter Sjölund fick priset som årets banbrytare, Royal by Mattias som årets serviceföretag, Gonsviks choklad som årets nyföretagare, Häggdånger intresseförening som årets landsbygdsutveckling, Daniel McCabe på Hycon som årets företagare och Eker Bike som årets startup. Gratulerar till er allesammans! Vi säger också grattis till det Härnösandsbaserade dansbandet Martinez som under torsdagskvällen vann kategorin Årets dansband på Grammysgalan med sin senaste skiva Bubbelgum. Hemab avsätter 1% av investeringen och 1% av bruttointäkterna årligen för vindkraften på Vårdkasen och Spjutåsberget till sökbara vindkraftspengar. Av 30 inkomna ansökningar har 8 projekt plockats ut och tilldelats vindkraftspengar. Det får sammanlagt 199 000 kronor. Bland annat har Västbygdens intresseförening fått bidrag för att kunna fortsätta sitt arbete med en naturnära stig längs ån i Judeby.
Idag, den 5 juni, träffas medlemmar i intresseföreningen på Västgården för att röja nedfallna träd och markera stigen. Även intresseföreningen i Häggdånger får vindkraftsbidrag och kan fortsätta att utveckla en mötesplats uppe på berget vid Häggdångers byskola med utescen och grillplats. SCA investerar 50 miljoner kronor i pelletsfabriken på Murbergsvikens industriområde i Härnösand. Där har det tillverkats pellets sedan 1992 och i samband med att när pelletsen torkas frigörs ångor som kan se blåaktiga ut och lukta starkt i solljus. SCA investerar nu i en ny teknik som tar hand om partiklarna bättre och ger mindre så kallad blårök. En luktpanel bestående av närboende kommer dela med sig av sina erfarenheter och det kommer vara ett viktigt underlag för projektet som beräknas vara klart under sommaren 2022. Utöver detta ska reningen av process och dagvatten förbättras. Förra veckan berättade vi att regionens hus i Härnösand från 1968 är fukt- och mögelskadat och ska totalrenoveras. Nu är regionens kalkyl för vad renoveringen kommer kosta offentliggjord, 175 miljoner kronor. Upphandlingen startar i sommar om politikerna ger klartecken i regionstyrelsen och regionfullmäktige i slutet av juni. Regionrådet Sara Nylund säger till SVT Västernorrland att hon räknar med en debatt. 62-åringen Glenn Selin tar över som gruppledare för Sverigedemokraterna och ordinarie ledamot i kommunstyrelsen i Härnösand efter att Lennart Bergström lämnar sina politiska poster. Glenn Selin säger till tidningen Ångermanland att han brinner för att stoppa bygget av en sporthall på Ängevallens gräsplan och bevara Härnösand som en sjöfartsstad och utbildningsstad. Och mer om Ängevallen. Härnösands kommun planlägger en ny fullstor sporthall på fastlandet och politikerna vill placera den nya hallen på anrika Ängevallen, hemmaarenan för älgarna Härnösand IF. Det har mött kommunen två gånger och föreslagit andra platser för sin anläggning med naturgräsbana och servicehus. Men idrottsföreningens förslag är förkastade och en alternativ placering är ännu inte funnen. Än så länge spelar alltså älgarna Härnösand IF sina hemmamatcher på Ängevallen. Men vi får vänta till nästa helg för att gå och heja på Härnösands lagets första hemmamatch i herrtrean Mellersta Norrland. Idag spelar älgarna Härnösand säsongens första match i Umeå mot Mariehem SK. Även Härnösands SK som nu kliver upp i norra damtvåan spelar säsongens första match den här helgen. Premiären i tvåan spelas i Sundsvall mot SDFFs andra lag. Det blir Härnön runt i sommar. Mountainbike-loppet arrangeras den 25 juli och årets nyhet är att loppen även kan genomföras med elcykel. Banan runt Härnön är 35 km för motionärer. Elitcyklisterna kör två varv. Elcyklisterna följer en mer lättcyklad bana på 25 km. Start och mål är förlagt i Vårdkastbergets skidstation. Vi vill visa upp Härnön som bjuder på riktigt fina cykelvägar. Intresset för elcyklar är jättestort och vi hakar på den trenden. Vad vi vet blir det landets första arrangemang, säger tävlingsledaren Anders Nyström i ett pressmeddelande. Härnösands brottarklubb fick under Svenska brottningsförbundets hyllningsvecka priset som årets innovation för sin pandemisäkra träning. Genom sin RestFit Pass Online har de skapat möjlighet till motion oavsett plats och tidpunkt. Ett verktyg som på lång sikt är viktigt för att behålla medlemmar oavsett ålder och ambition. Så står det i motiveringen. Men vad är det de har gjort för att behålla gemenskapen och träningen för de vuxna i klubben? Medan barnen har kunnat fortsätta med sin träningar under pandemin blev klubbens gubbträning och mammabrottning nedstängd i november förra året. Sedan dess har ändå 5-15 klubbmedlemmar mellan 17 och 58 år tränat tillsammans två gånger i veckan. Helt coronasäkert. Rickard Persson och Pernilla Löfstrand berättar hur det fick till detta. Det är en träning, alltså brottningsträning, där vi gör fys- och konditionsövningar. Och tidigare så körde vi i lokalen, men nu har vi gått över till digital sändning eftersom, på grund av coronan. Och då har vi fått anpassa alla övningar så att man kan stå på en liten yta och träna hemma. Samtidigt som vi styr träningen. När började ni med den här typen träning? Det var i slutet på november. Vi hade kört i grupplokalen
tidigare och så stängde vi ner. Men då, efter en vecka så kände vi att vi behövde göra någonting. Fortsätta med det här helt enkelt. Så då drog vi igång. Ja, vi ville ju att det skulle vara enkelt så att vi kör via Messenger-gruppen helt enkelt. Och lägger in de som anmäler sig och så kopplar de upp via telefonerna hemma. Och vi sänder via vår telefon i brottarlokalen. Och så har ni fått pris för det här. Ja men precis, nej, men det är jätteroligt liksom att det var ju bara en tanke att vi ville fortsätta träna och att vi skulle kunna träna med de som vi tidigare tränade med. Och sen, ja men det blir en rolig grej liksom och varit uppskattat av många också att kunna köra hemifrån. Så vi har ju liksom hållit igång aktiviteter för många. Det har blivit, ja, är det 54 timmar sen i november, 2 gånger i veckan hela tiden utan uppehåll. Det är krångligt att förstå var och hur det kan parkeras i centrala Härnösand. Det vet alla som har flyttat in eller ska hälsa på någon i stan. I Härnösand är det datumparkering. Det betyder att det är förbjudet att parkera på den ena sidan av gatan varannan natt för att det ska kunna röjas snö och sopas sand och löv. För att förstå var man kan parkera och när måste man ha koll på datum, husnummer och dygnets timmar. För många är det nog ett glädjande besked att det i sommar blir så att vi kan parkera utan att tänka i kors. Samhällsnämnden har beslutat att slopa datumparkeringen fram till den 1 oktober. Det hela ska utvärderas i höst. I tisdags var det den 1 juni och Sverige tog det första steget för lättnader av landets coronarestriktioner. Härnösands kommuns kulturlunch hade skjutit mitt i prick den här dagen då det hade kultur- och demokratiminister Amanda Lind som gäst. Den tidigare Härnösandsbon berättade om regeringens återhämtningsplan. Den 1 juli beräknar vi att nivå 2 införs med nästa maxtak för publik på 300 sittande inomhus, sa Lind på den digitala lunchen. Även djur tycker att det är kul att komma ut i värmen. Sofie Eriksson har skickat ett videoklipp från då kossorna till Sture och Ingrid Eriksson på Kragoms lantbruk släpptes ut på bete för första gången i år. Så kolossalt bra stämning. Tack för det inslaget Sofie. Vi skickar dig en Härnösand TV t-shirt. Och det får också Anneli Westman som har skickat klipp från Solstrålens förskola. Härnösand TV berättade för 2 veckor sedan om att förskolan födde upp egna tistelfjärilar. Nu har de första krypit ut ur sina puppor och är flygfärdiga. Den här veckan släppte barnen ut fjärilarna i förskolans trädgård. Vad ska vi göra med fjärilarna idag? Vi ska släppa ut dem idag. Vart ska vi släppa ut dem? Nere i gården. Jag kan se. Vart är fjärilarna? En är där på trädet. Ser du den? Dygnet blir ljusare, fler och fler vaccineras och samhället öppnas upp. Det är bara att njuta. I torsdagskväll var uteserveringarna i Härnösand välbesökta. Sams, Skeppet, Apa och Engströms bland andra. Och det var många studentmössor ute. Men hur har det egentligen varit att vara student under coronaåret 2021? Det har varit annorlunda, men jag tycker det har varit jättebra. Man har gjort det bästa av situationen och vi har ändå så bra vi kan. Idag promenerade jag i centrala delar av staden. Så rent och vackert. Njut av detta du också, skriver Onega Flora Master som har taggat en film på Instagram med hashtag HärnösandTV. Du är också välkommen att dela med dig av bilder och filmer från där du är. I morgon söndag har vi den 6 juni och Sveriges nationaldag. Vi hoppas på fint väder så du kan ut och fira. Lördag 9.00 med Härnösand TV finns kvar att se när ni vill. Och ett nytt program får ni nästa lördag. Här till sist ska vi få lyssna till tajta stämmor från Härnösands trion The Cherry Tops. Där hittar vi Kirsten Wahlström, Annika Cecilia Östman och Anna-Karin Ade.
Albany Beach. Välkommen till Tremans, kläder och skor för dig som är modemedveten.